God morgon. Dagens träningspass har varit inställt på grund av förkylning. Förmodligen resten av veckan också. Jag har åkt på världens snuva och ont i halsen. Det har alla andra gjort också. Nej, men nu ska vi ha oss ordning och sen ska vi gå ner till pool. Det här. Vi ska göra oss ordning nu och sen ska vi gå ner till poolen. Och vi stannar hemma vid poolen, solar lite och sen går vi till stan och shoppar loss lite. Ikväll. Ikväll är shopping. Nej, nu ska vi borsta tänderna och så gör vi oss klar. My time has come, I'm not giving up. I won't run, I'm living it up. The morning light wakes my mind. I'll go, my time has come, I'm not giving up. It has begun, I'm living it up. Flowers bloom, I blossom too. I feel it, feel it. Tindra utmanar mig på botten för ett. Hur går det, tror du, Tindra? Du kan sätta typ kameran. Nej, det var den där. Du kan sätta kameran typ på stolen. Ja, fast det syns det. På väg till rummet och ska redigera. Kom på att det är bäst att ta och redigera i två omgångar. Annars blir det så jävligt mycket när dagen är slut. Ta en liten powernap kanske. Sen ska vi till Side. Shoppa lite. Och, eller lite och lite. Det blir nog mycket shopping. Yes. Ja, nu är vi på väg till Side. Det ska vara fint här, säger de. De som vet. The old town. Ja, exakt. Typ så här. Mm. Ja, du kanske ska filma då. Så här. Hallå. Ja, det var ju fint. Och vad ska du köpa för något idag? Skor. Hur många par? Skor. Kanske blir någon tjock tröja. Vilken fin. Men den är ju trasig. Ja, men vad heter det? Jo, men jag kommer få på. Betala för det där och du kan göra så här. Känns inte som att jag behöver betala en euro för att kolla in någon pinhål. Än så länge så tycker jag att jag gillar det här stället. Faktiskt. Tycker du det verkar bra? Ja, och blåser gör det lite också. Det är ganska skönt ändå. She's a good girl. Loves Jesus. She's a good girl, crazy about us, loves horses, and a boyfriend too. Dela på bra. The same to you. 300 kronor för två passkort. Jag vill kolla här. Hej, hej. Hej, hej.
Hallå. Nu har vi köpt ett par till Jesus. Två par var. Så vi har två par var. Vi har lite. Och vi har köpt, ja, vi får visa våran outfit. Ja. Vi har köpt två likadana vinröda morgonkackor. Ja. Och vi ska... likadana beta Jesus. Vi kommer se ut som en... Ja. Jag vet inte vad det var. Ja, exakt. Nej, men nu börjar det regna och jag vet inte vad vi ska göra nu. Ska ni kolla på något mer? Keps till Tindra. Men det var på vägen till. Ja, då tar vi det på vägen dit. Tjena! Här köpte vi. Så nu sitter vi och snörar om dem, för de var inte i snören riktigt. Men vi sitter och snörar i dem. Fake of course, men jävligt snygga och jävligt sköna. Sådana har varit det. Ja, och för mig också. Kan du väl visa? Ja. Fokusera. Lite annan färg. Emmy köpte också. Jag hade väl haft lika som Jeppe, men det fanns inte idag modell. Nästan lika. Sen köpte vi faktiskt en till sak lika. En röd Nike hoodie som både jag köpte en och Emmy köpte en. Klockan är 10:11. Det är framsteg. Ja, det är det. Det har gått snabbare idag. Men vloggen har blivit lite kortare också. Jag sitter här och har... Vill du bara sova? Ja. Jag sitter här och har gjort klart den, så det ska bli skönt att komma i säng tid och göra. Så att, Men eftersom den blev lite kortare idag... Så slänger vi in ett bildspel åt er. Ja, vi slänger in lite bilder från dagen och de andra två dagarna också. Njut av dem så återkommer vi imorgon.